Ja, välkommen tillbaka hit till Vardagspuls. Har fått besök av skådespelare Kjell Bergqvist. Välkommen hit. Tack så jättemycket. Oförglömliga roller i Den bästa sommaren bland annat och bröllopsfotografen. Nu är du här med den här boken, Kjell Berke från Högdalen. Ja, Kjell Berke från Högdalen blev titeln. Ja, vet du vad, innan vi börjar prata så tänkte jag att vi ska ta och titta på när nyheterna och du var iväg till fyrnyheterna i Högdalen. Ja, absolut. Det finns en historia att berätta, så är det. Efter alla de här åren. Jag har jobbat med de stora elefanterna och jag har haft några äktenskap och barnkullar bakom mig. Så att ryggsäcken kändes lite som att man skulle lyfta på locket lite och berätta lite om det här. Högdalen, några stationer söder om Söder. Det var här Kjell Bergqvist växte upp under 50- och 60-talen. Då slutstation på Gröna linjen, mönsterförort i ett framväxande folkhem. Det fanns inte en bok hemma hos mig. Det var inget, mina minnen av farsan. Det var en gubbe som somnade bakom kvällstidningen. Liksom. Det fanns inga böcker och inget kulturtänk alls. Det var ju mer min kusse, kassaskåsprängarens vänner, som sa att nu får du fan skaffa en utbildning. Ja, men du är teaterskolan där, för fan. Det är mycket fäckning och gymnastik och det gillar ju du, Kjell. Sök dit, för fan. Kjell Bergqvist beskriver en klassresa från förorten till filmens finrum. Och även om det var länge sedan han lämnade Högdalen finns många av kompisarna kvar. Ja, det är en pärla alltså. Vi stod på under den. Ja, vad kul. Var är biografen? Rondo. Rondo. Mm. Tjena! Är det Micke? Ja, Berka! Den som hoppas på smaskiga avslöjanden lär dock bli besviken. Kjell Bergqvist vill snarare kalla sin biografi för feelgood material. Där är Leo, min fru. Där är mina tjejer, Sandra och Nathalie. Oj, just det. Det är en ung kille där. Ja, där var jag inte så gammal. Nej. Är det en sann bild av dig? Jag tycker att det har blivit boken är jättelyckad för min del. Det är klart att det är sorger här och misstag här och där, men i stort sett så är det en hoppfull bok, tycker jag, som ger mig hopp inför de år man har kvar. Vad roligt att träffa din polare. Ja, för Micke. Vi har inte setts på 45 år. Det är helt fantastiskt att det bara är smälligt. Fan. Ja, 45 år senare, det är helt skruvat. Ja, galet. Ja. Men jag tänkte på det, du pratade om att det är en klassresa. Känns det så? Ja, alltså, det känns så, gör det kanske inte. Därför jag har döpt boken till Kjell Berka från Högdalen, för jag känner mig som Kjell Berka. Nu tog ju jag tunnelbanan in till stan och åkte några varv runt jorden. Till skillnad från Micke till exempel, som stannade kvar i Högdalen. Ja. Och aldrig klev på tunnelbanan, kan man känna. Men jag känner mig faktiskt så. Sen är det klart att jag har gjort en klassresa på det sättet. Det var enkla och fattiga förhållanden. Fattig vill jag ta i det här landet. Man har ju sett riktig fattigdom. Men i alla fall, det var ganska knapert. Och idag är det inte det. Nej. Men om i boken så berättar du en hel del om din mamma. Hon var ju då husa på 40-talet. Vad tror du att det, hur har det präglat ditt liv? Ja, inte speciellt mycket tror jag att det har präglat mitt liv. Därför att den här historien om mamma, den har ju jag fått berättad, fragmenterat under många år. Mm. Och jag förstod inte riktigt situationen förrän jag såg en dokumentärfilm för några år sedan om kvinnor just som kom till storstan under kriget och började arbeta som husor och hembiträden. Så att det var en dokumentär om ett antal kvinnor som kom. Och till slut så ganska snart så började gubben att tafsa lite och sen blev det mer eller mindre en vad heter det, våldtäkt, det övergreppsvåldtäkt, ja precis. Mm. För tackar man nej så åkte man ut och tackar man inte nej så blev man på smällen till slut och då åkte man ut i alla fall. Och det där inträffade uppenbarligen tre gånger för min mamma. Mm. För på det sättet har det präglat livet och du har dykt upp. Halvsyskon under vägen. Ja, det har du ju gjort. Ja, precis. Det har dykt upp tre syrran som är närmast mig. Henne har jag haft kontakt med hela livet. Mm. Men sen har jag dykt upp några stycken till. Och, men grejen att vi har faktiskt skrattat åt det allihopa. Vi tyckte, fan, nu är en till här. Liksom. Ja. Men just det här med också att ditt mamma, eller just hennes liv. Du vet, du var ju 16 år när du kom på att din mamma var otrogen mot din pappa. Och det... Ja, det präglade naturligtvis ens liv på ett sätt. Vad hände där? Jag hade ju, det var mycket som hände på en gång. De skilde sig och för morsan hade fått ett barn med någon annan som hon har mörkat i 7 år.
Och så att så det blev din lillebror då var inte din pappa som ni trodde? Nej precis. Min yngsta brorsa som jag växte upp ihop med också. Så det är verkligen min brorsa, det är liksom inget snack om det. Men jag har aldrig intresserat mig riktigt för vem pippar med vem när. Det är inte riktigt, och måste man umgås med släkten eller man umgås med dem man tycker om? Tack och lov så tycker jag jättemycket om mina bröder. Mm. Men din mamma och pappa, de skilde sig, men de återförenades ju. Ja, de skilde sig och sen bodde de isär. Jag hade ju stuckit hemifrån då ungefär i samma veva och flyttade ihop med Svenne, min kusin, kassaskåpsprängaren som är med väldigt mycket i boken här. Mm. Vi jobbar ju ihop med din morsa bland annat på Folkanteatern. Ja, precis. Ja. Så hon vet mycket väl om det. Men jo, de skilde sig och sen var de isär ett år och sen flyttade de ihop igen och sen bodde de tillsammans, gifte inte om sig, men de levde tillsammans till pappa gick bort för 12 år sedan, ungefär 12-13 år sedan. Mm. Eller mer, inom 15-16 år sedan. Ja. Och morsan gick bort kanske för 3 år sedan tror jag det var. Och hon var ju senil dement också på slutet. Så att, men just när du ser din mamma då, för att hon blev ju ändå utnyttjad som husar. Ja. Och när du tänker själv på liksom, att du har fått döttrar. Så hur kan du, som så här, just respekten för kvinnan och uppfostran av tjejer, att de ska liksom, hur kan du känna att det har påverkat när du har sett olika sidor liksom, eller förstått olika sidor? Jag har nog sagt till mina döttrar att festa och pippa så mycket ni kan, för att det kommer en dag när det tar slut. Det kommer en dag när det är slut med det. Men på egna villkor? Ja, för fan, självklart. Ja. Men jag menar, det är ju ett sånt kanske som en pappa skulle kunna säga till sin son egentligen. Ja, men super, du är lika ärlig mot dina döttrar. Runt så mycket du kan. Och det har väl de också rätt att göra i så fall, om de nu tycker att de vill göra det. Så jag har inga förmaningar på det sättet. Och sen ska man ju inte kasta sten i glashus. Absolut. Det är klart att man försöker ju ge barnen goda råd naturligtvis. Men det är ju det otäcka på ett sätt är också att man måste ju upptäcka och göra de där jävla felen själv också. Mm. Men jag vet ju, alltså just det här med att dina barn är ju oerhört viktiga för dig och ni gick igenom en skilsmässa och du flyttade ju då efter barnen och ville bo i närheten av dem från Stockholm. Hur viktigt har det varit för dig att vara den där pappan som finns nära? Jo, men det, alltså med Sandra och Nathalie, jag var ju inte så jävla ambitiös med min första dotter Johanna, men det har sina orsaker också som är kanske lite långt att gå in på här. Men efter skilsmässan när jag kände att det gick så jävla fort att tappa den där vardagskänslan med döttrarna som då var 5 och 9. Så då, för att behålla den, så flyttade jag till Torshälla dit mamman hade stuckit med barnen efter skilsmässan. Och sen bodde jag där 9 år, pendlade 25 mil om dagen till jobbet. Jag hade väl egentligen inget annat socialt liv där annat än att jag bodde där, för barnen bodde där och de gick i skolan där. Nu har jag igen det idag kan jag säga, för att jag har ett underbart förhållande till mina döttrar på det sättet. Mm. Och sen de här, jag tänkte på de här syskonen vi skulle komma tillbaka till, för de kom på äldre dagar där. När fick du den sista brorsan? När dök han upp? Det var på morsans 50-årskalas tror jag. Då stod jag på trappen med Kurre som då var min yngre halvbror, men som då inte visste att vi bara var halvbröder. Och så kom det någon snubbe, det stod en husvagn i trädgården och bodde i en liten stuga i Enskede, stod en husvagn där. Så kom det ut en gubbe som pratade småländska, han pratade. Och till slut sa jag till Kurre, vad fan är det där för märklig typ, var kom han ifrån? Då säger Kurre, hör fan, är dum i huvudet, det är din brorsa för fan. Jaha, okej, okay. där dök det upp en till. Men så, alltså det här är ju helt fascinerande. De här två, Bengt och Björn-Olof, som är mina äldre halvbröder, närmare 70. De träffades för första gången i sitt liv på mammas begravning. De två bröderna. Men du hade träffat dem på varsitt håll? Eller? Ja, precis. Men de träffades för första gången på sin mammas begravning. Och hur reagerade de då? Nej, det är inte så mycket. Reaktionen hade nog kommit. Visste de att de fanns? Ja, för fan. Jag tror de hade pratat med varandra på telefon men aldrig träffats. Mm. Så att det... Ja, det är en lång historia, men det är mycket som har hänt tidigare i ditt liv, men det är mycket som händer just nu också, för du har ju blivit pappa för några år sedan. Hur gammal är du nu? 7, Leo fyller 8 snart. Ja. Hur är det att vara pappa igen? För du är vuxna döttrar. Det är helt underbart. Det känns som att få ett liv till, faktiskt. Nu går vi in, vi börjar ett nytt liv här. Ja, där är jag. Ja. Och så lika de där två också. Ja, de är otroliga. Vi har en bild på Karin när hon är hans ålder. De är så makalöst lika. Det är helt fantastiskt. Nej, men det är jätteroligt, men också man känner sig att man vill lite mer än man orkar.
eftersom jag var 55 då, sådär. Men sen, alltså alla mina kompisar har fått barn i den här åldern också, i princip alla egentligen som jag umgås med. Mm. Så att jag är inte ensam. Men det, för att sammanfatta det, så är det jävligt kul, men lite jobbigt också. Ja, det är det. Ja. Men om de tittar på den här liksom resan som du när du har gjort den här boken, och liksom så här, nu sitter du med en bok och tittar på dina memoarer. Hur känner du då över ditt liv? Hur skulle du beskriva det? Jag vet. Det känns inte, alltså jag kan känna så här, det är kul att ha fått ge ut en bok, men livet, jag, tänker jag, för det är ju så mycket liv, ja, i den här. Ja, ja, ja. Absolut, det händer ju grejer. Det har ju hänt grejer. Ja, det har hänt grejer. Nej, men jag tror att den, folk säger också som har läst den, att den genomsyras av ett hopp också inför framtiden. En glädje och ett hopp. Och någon journalist sa att det hade lika gärna kunnat blivit en väldigt sorglig bok med tanke på det vi pratar om med skilsmässor och allt det där. Men har det också med din inställning att göra, att den inte blir sorglig? Ja, det tror jag. Att jag inte, tittar inte så mycket bakåt. Alltså, jag har gjort en del klantigheter i mitt liv, men då har jag också bett om ursäkt. Och så knallar man vidare. Och förhoppningsvis så har man ju blivit en lite bättre människa under alla de här åren som har gått. Ja. Snart så kommer vi få se dig i komedin Prästen i paradiset. Ja. Du spelar mot Eva Röse. Det kommer ut i juli. Vi ska få se en kort litet smakprov. Mm. Susanne har sagt att hon ska lägga ett gott ord för mig. Susanne? Ja. Susanne Lindberg? Ja, känner du henne? Nej, vi hann aldrig riktigt lära känna varandra. Hon är min exfru. Är det så att man inte hinner lära känna varandra först man skiljer sig? Ni får gärna vara så här, känner som hemma, dela mer av besticken och det bara, jag tänkte på en sak, Kjell, du har väl rökt förut, var det inte så? Jag har rökt. Mamma, nej, du snusade först, va? Jag snusade först, ja, det är helt skruvat också. Det här var ju på 60-talet, så jag kom hem med en prilla och de satt så här med bekanta och käka. Och morsan tyckte det där var så jävla äckligt, för jag kom från en hockeyträning och snusen. Så hon sa till mig så här, sluta med det där snusandet, Kjell. Om du börjar röka istället så betalar jag cigaretterna. Så du, hon fick dig börja röka? Ja. Hon fick mig börja röka och hon pröjsa cigaretterna också. Farsan fick pröjsa sina egna cigaretter, men jag fick dem gratis. Men du röker inte idag? Nej, jag slutade för snart 30 år sedan. Vad gjorde du då? Bestämde du bara att fimpa eller tog du hjälp? Nej, jag gjorde det egentligen bara för att jävlas med min dåvarande svärfar. För han satt hela julafton, då var jag gift med Yvonne, och vi satt och rökte allihopa på julaftonsnatten. Hennes mamma och pappa och jag och Yvonne. Och han, Sten, sa, fan, vi ska sluta på nyårsafton, det borde du också göra, ni också, nu måste sluta för fan, vi ska sluta. Sen han hade tjatat tillräckligt länge så satt han med cigarett och då sa jag så här, nu vet jag inte hur du tänker här, du sitter och röker fortfarande, jag har slutat, sa jag. Vad menar du? Ja, du sitter och röker fortfarande, jag har slutat, jag slutar före dig. Och så slutar jag, bara för att jävlas. Ja, det... Eller jävlas, men... Ja, envisheten, ja, kanske. Ja, skadeglädjen.